Det kan vara lätt hänt att en uppgift råkar bli inlämnad på fel ställe. Och då skulle man ju naturligtvis helst av allt radera den, men det kan vi faktiskt inte göra. Om det är så att studenten ska lämna in på det stället man råkade lämna in fel fil så är det egentligen inga problem. Bara be studenten göra en ny inlämning med den rätta filen. Men om det är så att en student har råkat lämna in någonstans där den inte alls ska lämna in så kan ju du som lärare vilja markera att den uppgiften inte kommer att bedömas där för att det inte ska finnas några obedömda arbeten i kursen. Och då kan du använda Canvas funktion för ursäktad. Ursäktad är egentligen en funktion för att tala om för en viss student att den inte behöver göra just den uppgiften. Och ursäktad kan du sätta antingen i SpeedGrader eller direkt i omdömesboken. Och det går till på lite olika vis beroende på hur uppgiften ska bedömas. Men om det är en uppgift som ska bedömas med färdig eller ännu inte färdig så klickar du bara på den lilla neråtpilen och väljer ursäktad. Om det är en uppgift som ska bedömas med poäng eller bokstavsbetyg så finns inte den lilla neråtpilen. Utan då skriver du istället EX i rutan och trycker Enter. Så blir den uppgiften markerad som ursäktad. Om du nu vill använda det här på ett ställe där det har kommit in en uppgift som inte borde vara där, så vill du förmodligen också skriva en kommentar till studenten så att studenten förstår varför du inte bedömer uppgiften. I så fall tycker jag det är enklast att göra på det här viset. Klicka där uppgiften har hamnat fel och sen på den lilla sidopilen som öppnar sidopanelen. Vaka för att uppgiften är ursäktad. Och skriv sedan en kommentar till studenten. Och så klickar du här för att skicka kommentaren. Om du skulle vilja gå till SpeedGrader och skriva kommentaren där istället så klickar du helt enkelt här uppe där det står SpeedGrader så kommer du rakt in på just den uppgiften i SpeedGrader.